Vi är väldigt noga med att säga att vi inte flyttar ungdomarna till Norge. Känner du dig orolig för att de inte kommer tillbaka någon gång? Nej, det gör jag inte. Man måste gå in och tänka på vad alternativet till att stanna i Söderhamn. Så man har varit där förhållandevis länge. Det finns... Det här är den enda arbetsmarknadspolitiska insats som jag vill betrakta det här. Tillsammans med en förening som jobb som legitimerar hela det tänket. Som ger... Som, där det finns en arbetsmarknad att ta emot. Och med den insatsen så tror jag att de flesta av våra grabbar och tjejer som flyttade iväg till Norge är ganska tacksam innerst inne. Och på det viset så är de jättefina ambassadörer för Söderhamn när de kommer ut. Och längtar tillbaka till vackra Söderhamn. Varför kan man inte bara säga åt Arbetsförmedlingen att hänvisa ungdomarna att söka jobb i Norge? Varför måste man ha ett stort nordiskt projekt och betala uppehåll och resa och lite grann av varje? Det gör man egentligen i dagsläget. Det finns lite exempel på det. Man använder till exempel Eurasilt nätverk inom arbetsförmedlingsjobb här. Och har flera olika bussresor till exempel. Man fyller bussar hemma i Sverige i olika städer. Och sen så iväg på arbetsmarknadsmässor i Norge. I princip alla, historien ser likadan ut, alla får jobb. Men i de fallen så är det en väldigt hög andel som inte tar jobben. Och tackar helt enkelt nej. Hur kan man undra sig varför då? Jo, det har ju dels att göra med... Man kanske inte alltid har pengar på fickan, ingen nätverk, var ska man bo någonstans? Det är helt fundamentala frågor för ett uppehälle. Och det är lite det som det här projektet går ut på, att vi ska försöka tillvarata alla de här olika delarna som krävs när man ska åka iväg. Det vill säga, ni hjälper till med? Så om jag ska berätta lite grann hur projektet ser ut så börjar man alltså med praktik för att man ska ha referenser med sig när man åker över. Det får man genom ungefär en månad hemma i Söderhamn. Därefter så har vi en kurs i en månad som handlar om norsk bostads- och arbetsmarknad. Och även lite förberedande i norsk språkförståelse och lite kultur. Den här delen är även avlönad som man kanske ska komma in lite grann på. Och sista delen så har de även en bostad under en månad. För att de ska hinna landa i Norge och kunna ta tag i det jobbet som de har blivit erbjudna. Och verkligen gå till jobbet och sen... med den inkomsten man får att även försöka skaffa sig en bostad. Och här ser vi ju nu att av alla de deltagare som har kommit så är det nästan 100% som har fått ett arbetserbjudande. Och det har tagit i snitt 4-5 dagar. 4-5 dagar? Det går undan alltså? Ja, den norska arbetsmarknaden är speciell. Det märker man när man åker över gränsen. Och med den inkomsten så grejer de att ordna boende själv. Det här är alltså hjälp till självhjälp kan man säga. Och bygga upp de här individernas egen makt och autonomi. Mm. Vi ska höra vad politikerna säger. Mats, du sa de får kurs i Söderhamns historia också. Ja, alltså det är en sak som jag vill att man alla ska få med sig. Det är ju känslan av att Söderhamn inte sparkar ut någon. Och då ska man också kunna kommunens historia lite där, så man kan föra den vidare. Jag vill också säga att det här är inte en liksom one-man show från kommunen, utan det är ett samarbete med Arbetsförmedlingen. Jag ska be Andreas Karlsson komma hit. Han är politiker på riksplanet. Sitter i arbetsmarknadsutskottet och jobbar med ungdomsarbetslösheten. Ja, det gör jag. Mm. Vad säger du om det här? Jag säger ju, man kan välja att se det från två perspektiv. Antingen kan man tycka att det är fruktansvärt, de måste flytta för att få ett jobb. Eller så kan man se det som att här gör Söderhamns kommun och Arbetsförmedlingen en insats för de ungdomar som har sökt, som Marie berättade, jobb i ett halvår, 4, 5, 6, 7, 8 jobb om dagen. Och så får man ingenting, här får man jobb på 4 dagar. Så man kan välja vilken sida man tar det. Jag tycker att varje erfarenhet man kan ge en ung människa att komma över den här höga tröskeln in på arbetsmarknaden är betydelsefullt. Men här snackar vi om Söderhamn, en enda liten kommun i Sverige. Varför är det inte det här en modell som kan användas i andra kommuner? Jag tror att det är en modell som kan användas i andra kommuner, absolut. Och det jobbar väl Nordjobb med, som jag förstår. Och jag tycker själv att det är intressant när man åker runt i landet, i Jönköpings län som jag kommer ifrån, och se hur man på olika sätt kan försöka hjälpa unga människor in på arbetsmarknaden. För vi har en
strukturellt hög ungdomsarbetslöshet. Det är ett faktum, vi har haft det länge. Det är höga trösklar in på arbetsmarknaden. Företagen ställer högre krav samtidigt som utbildningsväsendet har misslyckats och inte rustat studenter för att komma in på arbetsmarknaden. Därför så har vi en matchningsproblematik där. Företagen ställer höga krav och ungdomen då matchar inte mot de kraven. Och då får man heller ingen erfarenhet och företagen vill ha erfarna människor som de anställer. Så just det här första steget in på arbetsmarknaden är jätteviktigt. Det man gör i det här projektet är att man hjälper unga människor få det. Sen när de kommer tillbaka kanske till Söderhamn i framtiden eller flyttar någon annanstans så är de ju rustade för arbetsmarknaden på ett helt annat sätt. Alltså Sverige har ju generellt högre ungdomsarbetslöshet än till exempel Danmark. Kan man inte säga att det här är ett sätt att exportera problemet till grannländerna istället för att förändra lagstiftning, politik och annat i Sverige så att ungdomarna kan vara kvar här? Ja, så kan man se det och vi jobbar ju i alliansen i regeringen för att hjälpa ungdomar in på arbetsmarknaden redan här i Sverige. Vi vill göra det lättare att ha företag, att ha företag och driva företag så att fler ska kunna anställas i de företag som finns i Sverige. Och vi vill hjälpa ungdomar att bättre motsvara de krav som företagen ställer här i Sverige. Men vi står ju i Nordenmonten också, då tycker jag man kanske ska lyfta blicken också lite grann. Vi lever i en marknad som är konkurrensutsatt. Arbetsmarknaden är större än inom landets gränser. Och då kanske man också ska se det som en möjlighet att när man behöver jobb i Oslo till exempel, väldigt mycket jobb, och vi har för tillfället inte det behovet kanske på vissa håll i Sverige, att man istället ser arbetsmarknadsregionerna lite större än vad man tidigare gjort för att kunna hjälpa ungdomar in då på arbetsmarknaden. Så du ser gärna en ytterligare vidgad nordisk arbetsmarknad? Ja, och då om man ska se det, då kommer man kanske också ställas inför problem när det är olika arbetsrättslig lagstiftning i olika länderna och så vidare. Men här så verkar man ju i det här projektet ändå ge en kurs innan man, ja, så att säga, hjälper dem att åka över gränsen. Så man får i det här projektet som uppfattar en ganska bra bild av vad som förväntas av en i Norge. Och det är väl det som kanske krävs för att stå själv där som arbetslös. Ung har fått nej 5-6 gånger om dagen i ett halvår. Då är man inte så stark, utan det man behöver hjälpa är att stärka upp den egna drivkraften att kunna ta ett jobb. Så att jag tycker det är intressant att följa det här projektet. Det är inte så jättegammalt heller, så vi får fortsätta se resultaten. Och ni var inne och pratade om arbetsförmedlingen innan här också. Och där är det klart att det är en myndighet som är väldigt regelstyrd idag, som har väldigt många uppdrag. Och där har ju jag som lagstiftare och mina kompisar ett viktigt uppdrag också att se hur kan vi göra den här matchningen som i det här projektet funkar väldigt bra till en bättre fungerande i hela landet. Tack Andreas för det. Ja, tack.